Hittills i kursen så har vi tittat på spänningar var för sig. Vi har tittat på drag i stänger och ja, balkar också. Böjning av balkar har vi tittat på. Vi har tittat på skjutning. Vi ska nu fortsätta och kombinera när vi har böjning och drag. Det vill säga vi ska superponera normalspänningar. Precis på samma sätt som när vi tittade på balkböjning och superposition av elementarfall och nedböjningen då, så kunde vi lägga ihop effekter av olika nedböjningar till den totala nedböjningen. På samma sätt kan man förstås göra med spänningar. Det vi har gått igenom är normalspänning vid axiell belastning. Vi har en stång som utsätts för en draglast som då över en viss tvärsnittsarea, och vi får en dragspänning som är kraft genom area. Den är negativ per definition om det är tryck då. Och då är ju spänningen konstant över tvärsnittet. Och det är ju giltigt om vi tittar en bit ifrån där vi lägger på lasten. För i våra bilder ser det oftast ut som vi har en punktlast. Det är ju inte riktigt sant heller, utan alla laster är mer eller mindre utbredda. Men vi tittar en bit bort och då säger vi att den är konstant över hela tvärsnittet. Tittar vi sen på böjning så varierar spänningen linjärt över tvärsnittet. I denna bilden vi har sett, det är självaste tvärsnittet på en balk. Om vi ser det till exempel från höger här. Och då i det här tvärsnittet så har vi ett neutrallager. Det blir ju drag på undersidan och tryck på ovansidan i balken. Och någonstans däremellan finns ett lager där spänningarna är noll. Alltså att här, drag på ena sidan och tryck på den andra. Är det symmetriska tvärsnitt så är drag- och tryckspänningen lika stora då, absolut beloppet på dem. Detta är inget symmetriskt tvärsnitt i Y-led då, utan då får vi en högre spänning ju längre ifrån vi kommer neutrallagret. Och här har vi då, för att kunna bestämma detta så måste vi till exempel bestämma Y-tröghetsmomentet. Och vi måste även bestämma momentet som påverkar balken. Och då kan vi räkna ut spänningen på ett avstånd y från neutrallagret. Vi har också sagt att om man vill bestämma en maxspänning så kan vi ta böjmomentet delat på wx. Om man nu ska se detta fallet här. Men det är specialfallet om man vill ha den högsta spänningen. När vi ska superponera så kan det mycket väl vara så att vi inte ska ha den högsta spänningen, och då därför blir ju detta uttrycket lite vanligare. Om vi nu tittar på den här superpositionen, så vi säger att vi har en axiell belastning, konstant spänning över tvärsnittet. Sen har vi en balk som också utsätts för en böjning. Där vi har så mycket drag på ovansidan, vi har tryck på undersidan. Här ser vi på pilens längd att vår tryckspänning är högre än max dragspänning. Så vi har en axiell belastning, vi böjer på balken samtidigt. Och summerar vi ihop detta då, så har vi ju drag och drag på den sidan. Då plus plus där. Här har vi drag och tryck, då blir det den minus denna. Drag plus tryck, och trycket är då negativt. Så det blir en mindre spänning där. Vi har fortfarande en linjär fördelning och vi förskjuter vårt neutrallager hit. Då kan man ju faktiskt se här att om vi drar väldigt, väldigt mycket så kommer vi inte ha något neutrallager längre, utan vi kommer få dragspänningar över hela balken. Det är bara att de kommer, lägger vi på tryckspänningar som varierar lite linjärt. Men det är om vi drar väldigt mycket då, så blir det så. Uttrycket som finns i formelboken
är ju att vi har normalspänningen på grund av den axiella biten här är kraft genom area. Och sen plus minus böjspänningen beroende på om den är positiv eller negativ. Givetvis kan normalspänningen också vara negativ om vi har en minus n här då. Det bästa sättet att börja lösa sådana här problem är precis vad jag sa, börja räkna på dem. Det finns liksom ingen instruktion som man kan följa som man löser alla de här utan man får se från fall till fall. Och därför illustrerar vi nu här med ett antal uppgifter hur man ska gå tillväga.